Han bara går. Okay. Så roligt alltså. Har vi fan problem. Nu ska vi ta en annan game mode. Andra gången man börjar med det i kortet. Då gör man det alltid. Ska vi ta en annan game mode efter denna? Yeah. Jag har ju köpt alla DLCs va? Ja, ja. King är du mannen. King. Jag vet mannen. Kostar bara en 10. Ja. Jampin. Jampin. Klassisk Jampin. Ja, kanske jag. Det var saken. Alltså, fuck off! Smaka på den, Theo. Vad tyckte du smaka? Ja. Jag smakar i alla fall inte toalett. Euro! Ja, du får köra då. Kör du igen där, där är snäll. Ja, men det är satans. Ja, okej, okay, Koffe. Bra, du hade två, du fattar. Dubbelblockad. Yep. Theo på Tinder. Uno, grabbar. Har du gött, mannen? Nej, men vad fan. Uno, baby. Fuck you and fuck you. Nu ska vi se. I peed, I pad, I... Allting hänger på dig, Theo. I peed, I pad. Ja, vadå? Har du inte sett den? Came dead. I came dead in my pants. Came dead in your fats. Men vad vill du? Kör varvet nu. Inte godkänt. Förbinda delen. Jampin! Fan. Snabb jampin och rasighet. Han gör på det. Byt färg där, ja. Trevligt. Välkommen. Uno! I forgot that he was here, man. Ho, ho, ho. What? Ser du den AB-jäveln ska vinna? Jajamän. Revenge of the Monkeys. Ah! Alltså Tim, du bara la upp den. Avformad härkomst. Vad fan skulle jag gjort för den jävla idiota jäveln? Ja, det är... Är det jag eller vad händer? Det är fin. Bell. Bellman. In the middle of the street, Bellman. Bellman. Jampin! Jampin! Kolla, här kommer Jampin! Jampin! Vill du få lite sär i ansiktet, Koffe? Nej, skruvstär i ansiktet. Tack. Vilken färg ska jag välja? Grön. Blond. Grön, du har en grön som sista kort. Sa du alltså blond, Theo, istället för gul? Nej, jag sa grön. Redhead kallar han röd. Jävla. Cute petit redhead kallar han röd för, Theo. Brun är ebony. Oj, där satte timmen. Ölen i halsen. Har ni det där kortet med fyra färger? Det kallas ju interracial. Tackar, bitch! Alltså vad helvete, Koffe! Koffe, din idiot! Jag bara släker med den, Koffe. Det är manga. Jag trodde jag skulle vända på andra håll. Men Koffe, du ska bli av med korten. Men jag var inne på options. men... Alltså man ser knappt vilka kort man har mot denna bakrunden. Nej, lägg du igen. Bakrunden. Varför kan jag inte lägga varvet? För du är inte här grå. Är du dum eller? För, jag tyckte att jag blev ut. What? Jag bara, fan brunt kort. Koffe dricker whisky och har blivit färgblind. Jag har inte den färgen! Nu har jag! Jaha. Fan, jag minns att du... Impressionsmötet. Jaha. Vad dum i huvudet. Satt dig så plocka upp koten. Är du inte klok? Men jag kommer inte ihåg hur det funkar. Ja, men din jävla idiot. What? Vad händer här? Danny, vilken färg föredrar du?
Ja. För att kunna lägga. Gul. Kan du lägga på grön? Ja. Vilken som? Ja. Men är du dum i huvudet, Koffe? Vi ska hindra Teo. Sitter inte här och gör så att vi behöver slösa på kort. Kolla! Åh, oh, jävla Koffe. Eww, kolla vad samla på en grabb. Jag kunde hoppat in en gång till, men det fick jag inte. Nej, det fick jag ju inte. Hoppan, hoppan, sån. Koffe, du har så fina bruna ögon. Tack. Stora är de också. Är du släkt med plattna i sådana Sjöbo? Ja. Nej, det är jag faktiskt inte. Jag sprang in i en stor cylinder när jag var liden. Jag sprang in i en stor... Jag fick en svär i huvudet. En feg då. Jag ska fan i mig ner i kylskåpet nu och hämta en cylinder. Han bara går. Okay. Så roligt alltså. Jaha. Jalla hoj. Okej. Har vi fan problem. En cylinder, är det inte det? Jo, ett klockrent namn ju. Ja, en cylinder, ja. Ska du ha en kall cylinder? Nej, jag fick fan färdesök i magen. Åh, oh. Oh, fy fan, tack. Och skratta, vad man gör i livet annars. Kan man dö? Får man hivet, eller vad är det? Så är det. Uno Rain Man, kom igen nu Teo. Ja! Det går snabbt på Dennis. Jag har Koffe. Men jag har en plus 4, kan jag inte få lägga den sen? Ah, ja, Teo, din idiot! Vadå? Jampit. Ja, Danny, vi bara matar gumpen. Ja, bara matar gumpen. Här har du han. Jampen. Ja, jampen. Jag bara kummar. Ej, Koffe hoppar över han hos den puringen. Kom igen, det finns. Ja. Bra. Ja, kom. Ah, kom igen, Danny. Dumma jävel. Slut. Du är dum blöja. Ja, jampen. Ja, det är det ju. Kom igen. Ja. Vad fan är det? Ingen aning. Ja, det var Jampi, det var samma kort. Har du den här, din jävel? Jag utmanar mig. Åh, oh, vad är det där? Plus 4 plus 8 blir 8. 18 kort. Koffe, fånga den sädeln och kasta tillbaka den på mig. Yep. What the fuck, Koffe? Vad fan var det för kort? Jag väntar, bara visa. Jampi! Ejo, Jampi. Jag ska av Jampi. Ah, kommer Jampi in på den också, ja. Ej. Varvet. Oh, han är på varvet. Ja, men på helvete. Varvet. Varvet. Jag trodde Teo var varvsugen. Är du feg, Teo? Teo blev varvad istället. Oh, Jampi. Oh, Jampi. Ejo. Jag vill ta challenge. Challenge, det är bara att byta färg. Challenge. Ja, det är väl inte det, är en challenge det också. Det är en challenge av slag. Ah, men för i fan. Vad är den öds? Lägg en rektangel där. För länge ska dina jävla kort vara skymda. Är det varvet? Nej, det är inte varvet. Ni blir bara varvade ni två. Ja! Jampi! Ah, ja, du vet ju vad man ska vara med just. Ja, så drar vi Jampen. Ja, kommer han. Ah, kommer Jampen. Nej. Ja, kommer Jampen. Ja. Oh, what is this? Nej. Körsugen. Oh, that's...
good. No good for Danny Boyle. Vet du mer? Skoja, jampen. Oh my god. Åh, vad lurad jag blev. Jag har fan inga gröna, va? Åh, vad det luras, Tim. Mm, ägda blev ni. Och så jampen. Nej! Ah, idiotjävel. Ja, det gick för snabbt. Heter Uno av en anledning. Jampen. Vänta. Jampen. Åh, jampen. Nej, Theo. Det var det dummaste. Kör varvet. Dumme jävel, säg det tid innan så fast jag kan förbereda mig. Jag fick upp kortet och högen. Varvet, Theo. Varvet, varvet. Du är en idiot. Du måste säga till. Vad du kunde göra. Men jag är inte beredd nu heller. Du vill knull? Ja, din chipkärde är nåne. Jampen! Nej! Ja, din jävla snabb där, Danny. Ja, jag vet. Ja, din jävla dumsnutt. Du sitter där och klickar i hållet hela tiden. Ja, det är kortkommando. Allt det får jag ligga på. Han har sagt att du har en sån clickalator så att om du kommer upp din skärm... Jag ska testa klickar, dig alltså. Också. Jag ska testa dig då. Jampen! Kan jag ha en makrokoppa? Jampen! Det är ingen där att du... Uh-oh. Men... Claima Uno från honom. Går inte med det innan. Skulle förut vilken färg han ville ha. Din jävla idiot. Ja men Theo. Nej, jag kan inte på det. Tackar. Tackar. Varvet. Theo han sitter och räknar kort, va? Du säger det för sent, fattar du inte det? Va? Kommer du då? Ah, det var jampen. Han vinner på jampen. Ja, det där var fräckt gjort. Det var fattigt. Var det verkligen? Det var inget ex. Gilla och dela och prenumerera.